I Finland sker årligen cirka 250 000 arbetsolyckor, alltså för nästan 10% av alla sysselsatta. För över 100 000 av dessa fall betalar arbetsgivarens arbetslycksofalls- och yrkessjukdomsförsäkring ersättningar för behandlingar och andra utgifter, som på årsbasis uppgår till en summa på över 330 miljoner euro. Och även om alla olyckor inte leder till direkta försäkringsersättningar, så orsakar det ändå arbetsfrånvaro, störningar, extra arbete, förseningar, skadat anseende med mera. Varje förlorad arbetsdag påverkar hela organisationens verksamhet. Finlands näringsliv uppskattar att en dags frånvaro för en arbetstagare kostar arbetsgivaren 3 gånger arbetstagarens lön. I beräkningen har beaktats produktionens nedgång, organiserandet av ersättande arbetskraft samt övertiden för den förlorade arbetstiden. Med en finsk medellön innebär detta över 400 euro för en hel arbetsdag och över 2000 euro för en hel arbetsvecka. I beräkningen ingår ändå inte till exempel vården för arbetsolyckan eller en utredning av tiden för arbetet, för att inte tala om rekryteringen av en vikarie för en längre tid och för dennes introduktion. Stanna alltså upp en stund och fundera på hur din organisation skulle klara olika arbetsolyckors svårighetsgrader. Låt oss granska saken med hjälp av 2 exempel. I det första exemplet föll arbetstagaren och skadade sig allvarligt. För arbetsgivaren ledde endast frånvarodagarna till en kostnad på 30 000 euro. Tiden för återhämtning och eventuella bestående men är i det här fallet, som i många andra, mycket svåra att förutspå. Olyckan kunde ha förhindrats genom att bygga ett räcke för cirka 1000 euro. I det andra exemplet fick arbetstagaren ett tungt föremål i huvudet. Arbetstagaren fick livslånga men samt bestående arbetsoförmåga. Försäkringsbolagets ersättningar uppgår till hundratusentals euro. Olyckan kunde ha förhindrats med hjälp av en gemensam riskbedömning gjord av beställaren och leverantören, samt genom att agera utgående från riskbedömningens resultat. Det bästa är att utvärdera riskerna redan under arbetets planeringsskede. Det krävs ett beslut att arbetet utförs först när man hanterat riskerna och arbetet kan utföras säkert. Det lönar sig att ta lärdom av farliga situationer. Genom att undersöka dem kan man komma till samma resultat som utredningarna efter olyckorna, men utan förlusterna som olyckorna förorsakat. Att komma hem oskadd från arbetet är allas grundläggande rättighet som inte bör äventyras. Organisationer som satsar på arbetssäkerheten är populära arbetsplatser. Genom att ta hand om arbetstagarna säkerställer man tillgången till arbetskraft också i framtiden.